Shalom, Lars Enarsson här med Lia Bönarmé i den här rapporten om situationen i Israel onsdagen den 27 augusti. Igår så blev det en överenskommelse om en längre vapenvila mellan Israel och Hamas i Gaza. Det här beslutet fattades av premiärminister Netanyahu ensam utan att han sammankallade säkerhetskabinettet i Israel. Förmodligen därför att han antagligen inte skulle fått stöd för det här beslutet utan fick fatta det på egen hand. Ledarna i städerna och samhällena runt omkring Gaza är oerhört besvikna över det här beslutet. Och man uppmanar nu invånarna som har bott i kibbutzerna runt omkring Gaza att inte återvända till sina hem ännu förrän man är säker på att den här vapenvilan kommer att hålla. Förra gången som regeringen uppmanade dem att flytta tillbaka in igen i sina hem så ledde det till en 4-årig pojkes tragiska död genom beskjutningen ifrån Gaza. Man hade gärna sett att Israel skulle ha besegrat Hamas den här gången istället för att hela tiden gå med på oupphörliga vapenvilor som Hamas hela tiden bröt när helst det passade dem. Så Netanyahu kritiseras nu både från höger och vänster i Israel. Oppositionens ledare Yitzhak Herzog för Arbetarpartiet har till och med gått ut och uppmanat till att det måste bli nyval eftersom han menar på att Netanyahu har misslyckats i den här krisen. Så det återstår att se vad effekterna kommer att bli utav den här vapenvilan nu som man har ingått med. Situationen är ingalunda säker. Det är som man brukar säga att situationen i Mellanöstern, den är som sanddynerna i öknen. Landskapet förändras ideligen från dag till dag. Ingenting är säkert. Det är oerhört viktigt, vänner, att vi fortsätter att bedja nu för det allvarliga läget i Israel. Under de sista dagarna så har även raketer ifrån Libanon börjat avfyras in mot Israel. Och det jäser ibland den arabiska befolkningen både i Israel och i Judén och Samarien. En yeshiva-student saknas nu också i Jerusalem sedan i fredag som man befarar att han kan ha blivit kidnappad. Så situationen är fortfarande väldigt labil och vi uppmanar er att ni fortsätter att stå med oss i bön för den här situationen. Gå till vår hemsida jerusalemsmurar.se och prenumerera på bönerapporterna och bönebreven ifrån Israel där ni kan följa med mer detaljer och konkreta böneämnen. En sak är säker att premiärminister Netanyahus popularitet bland befolkningen i Israel har sjunkit dramatiskt under den här konflikten. I början av markoperationen in i Gaza så hade Netanyahus stöd av över 80%, närmare 90% utav folket. Det har nu sjunkit i den sista undersökningen till 38%. Och det är frågan om Netanyahu kommer att kunna överleva den här krisen. Så vänner, Israel är hårt pressat. Stå med oss fortsatt i bön. Jag är Lars Enarsson med Lia Bönarmé. Gud välsigna er. Shalom.